Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Hare Krishna, välkommen. Vi är här med våran Bhagavad Gita som den är. Översatt och kommenterad av His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Jag heter Labanga Latika. Vi befinner oss nu mitt i 6:e kapitlet som heter Dhyana Yoga. Och dhyana betyder meditation. Och det är ofta, när man tänker på yoga så är det ofta den formen av yoga som man tänker på. Men Bhagavad Gita, Krishna är ganska tydlig med i Bhagavad Gita att alla yogaprocesserna har samma mål. Andligt självförverkligande. Och karma yoga, jnana yoga leder en till en punkt där man kan ta upp bhakti yoga, hängivenhetens yoga, kärlekens yoga. Och med kärlek menar vi kärlek till Gud och ingenting annat. Men han går ändå igenom alla de här väldigt ska jag säga, men ganska detaljerat. Så vi får en förståelse av de principerna och de praktiker som krävs här. Och det är inte riktigt samma sak som bhakti yoga. Och Arjuna kommer också lite senare här säga att jag är inte säker på att det där är någonting för mig. Det där verkar väldigt besvärligt. Väldigt svårt att lyckas med helt enkelt. Jag läser vers 18. Yada vinyatang chittam atmanyeva vatisthate nishpreha sarvakamebhyo yukta ityuchyate tada. När en yogi genom yogaövning disciplinerar sitt sinnes aktiviteter och blir belägen i transcendens. Fri från alla materiella begär sägs han vara förankrad i yoga. Innebörd. En yogis handlingar skiljer sig från en vanlig persons i det att alla hans materiella begär, av vilka sexbegäret är det främsta, har upphört. Sinnets aktiviteter hos en yogi är så väl disciplinerade att han inte längre kan störas av någon form av materiella begär. Detta fulländade stadium kan automatiskt uppnås av personer i Krishna-medvetande, vilket framgår av Srimad Bhagavatam här. 9:e kantot, så har vi ett par verser där. Att vara en yogi betyder primärt att behärska sinnet. Och när man behärskar sinnet betyder det att precis som det finns ett exempel någon annanstans där. Precis som att när havet ligger stilla och blankt och hur många floder som än flyter ut och ökar vattnet i havet så ligger det fortfarande stilla och blankt. Det påverkas inte. Så en yogis sinne, även om de yttre sinnena försöker komma med sina impulser, för det är det som pågår hela tiden. Det är väl något vi alla har upplevt. Liksom. Man försöker koncentrera sig på någonting och så kommer det en massa andra saker som sinnena vill äta, promenera och se på tv. Om nu någon ser på tv längre. När vi håller på att göra någonting som vi koncentrerar. En yogi har övervunnit det här. Det är det som betyder att vara en yogi. Så. Och den här dhyana yoga-processen är inte så lätt. Och därför kommer vi om och om igen tillbaka till att praktisera bhakti yoga är en mer naturlig process för oss som befinner oss i den här världen. Jag läser sanskrit från Srimad Bhagavatam 9.4.18.20. Savaimana Krishna padara vindayar vachangsi vaikunta gunanuvarnane karo harer mandira mardyanadishu shirutim chakarachyuta satkathodaye mukunda lingalaya darshanedrisho tadbhritya gatra sparshenga sangamam garanang chatatpada saroja sorabhe shrimat tulasya rasanang tadarpite padoharer kshetra padanusarpane siro hrishikesha pada bhivandane kamang chadasyena tu kama kamaya yathottamashloka janashrayaratihi. Kung Ambarish fäste först och främst sina tankar vid Herren Krishnas lotusfötter. Sedan beskrev han med sina ord Herrens boning. Med sina händer städade han Herrens tempel. Med sina ögon lyssnade han till beskrivningar av Herrens aktiviteter. Med sina ögon såg han Herrens gestalt. Med sin kropp vidrörde han de gudsingivnas kroppar. Med sin näsa kände han doften av blommor som offrades till Herren. Med sin tunga smakade han på tulsibladen som offrades till Herrens lotusfötter.
Med sina ben färdades han till heliga platser och besökte Herrens tempel. Med sitt huvud bugade han sig i vördnad inför Herren, och med sin önskan uppfyllde han Herrens mission. Alla dessa transcendentala egenskaper anstår en ren gudshängiven. Så Maharaj Ambarish här visar ett exempel på en gudshängiven. En yogi som praktiserar jnana yoga kommer inte att ägna sig åt alla de här aktiviteterna, utan kommer mer att ägna sig åt en form av negationer. Lyssna inte på sinnena, låt inte sinnet rycka med dig, behärska, disciplinera och kontrollera allt det här för att hitta den här stilla platsen i hjärtat. Och det är kanske inte så lätt. Att vara som Maharaj Ambarish är kanske inte heller så lätt som vara helt 100% fokuserad. Men hans metod är mera praktisk. För när vi gör saker i anknytning till Krishna så är det mycket, mycket lättare att hålla fast våra sinnen, våra tankar, våra önskningar. Att utvecklas i den riktningen. Och det är lite det som Bhakti Yoga, hängivenhetens yogametod, handlar om. Att vi agerar som en tjänare till Krishna redan innan vi har förverkligat det. Vi gör det naturligtvis inte på ett slumpmässigt sätt. Det är inte så att vi vaknar på morgonen och tänker Krishna vill säkert att jag tjänar honom genom att, jag vet inte, att göra någonting fullständigt poänglöst som vi bara själva hittat på. Utan vi vet någonting om Krishna. Vi vet vad Krishna tycker om. Vi lagar mat som vi hörde här om versen, som består av rena ingredienser som grönsaker, frukt, sädesprodukter och mjölkprodukter, och offrar det till Krishna, för det har vi hört att Krishna tycker om. Vi bygger ett tempel till Krishna där vi dyrkar honom med blommor och rökelse, för det har vi också hört att Krishna tycker om. Och på så sätt, när vi applicerar våran naturliga tendens att vara en person med önskningar, med planer, med relationer. När vi lägger det här riktade mot Krishna, då blir det blir inte jättelätt kanske nödvändigtvis, för att vi är ju i den här materiella världen, vi är lite grann, vad ska man säga, liv efter liv, ett sinne som fladdrar hit och dit och så vidare. Det är inte så att vi är perfekta samma dag, men det finns hopp, det finns så mycket hopp, för det här är någonting man kan göra. Man kan faktiskt engagera sig i Krishnas tjänst. Man kan kanske inte vara Maharaj Ambarish. Han ger som exemplet på, det beskrivs att hängiven tjänst har 9 processer. Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam. Shravanam, det börjar med att höra. Om vi inte har hört någonting om Krishna så vet vi ingenting om Krishna. Kirtanam, vi talar om Krishna, vi lovprisar honom på olika sätt. Smaranam, vi minns honom. När vi har hört om honom och talat om honom så minns vi honom. Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam. Vi utför ödmjuk tjänst till hans lotusfötter. Vi dyrkar gudsgestalten i templet. Vi offrar böner till honom. Dasyam, vi blir hans tjänare. Sakyam, hans vän. Och Atmanivedanam, och det är det som Maharaj Ambarish här är ett exempel på. Atmanivedanam, vi överlämnar oss helt och hållet till Krishna. Så här visar Maharaj Ambarish hur man överlämnar sig helt och hållet genom att engagera alla sina handlingar, alla stegen, i alla livets skiften, engagera med Krishnas tjänst. Detta transcendentala stadium är kanske outsägligt för impersonalisterna, men det blir mycket lätt och praktiskt för en person i Krishna-medvetande, vilket tydligt framgår av denna beskrivning av Maharaj Ambarishs sysselsättning. Om inte sinnet är ständigt fäst vid Herrens lotusfötter är inte sådana transcendentala handlingar överhuvudtaget möjliga. I den gudstjänstgivna tjänsten kallas dessa föreskrivna handlingar för archana, vilket innebär att man engagerar alla sinnen i Herrens tjänst. De yttre sinnena samt det inre sinnet behöver sysselsättning. Att förneka dem är inte praktiskt. För människor i allmänhet, särskilt för dem som inte befinner sig på sannyas-stadiet, är därför en transcendental sysselsättning för sinnena och tankarna, så som beskrivits ovan, den perfekta metoden att nå det transcendentala, vilket i Bhagavad Gita kallas yukta. Förankrad i yoga, yukta. Så det är dit yogan syftar. Yoga syftar till att hitta det här stället där man kan vila i sitt inre jag, i självförverkligande. Och det här inre jaget är alltid i relation till det högsta jaget, till Krishna. Och de här olika yogametoderna förverkligar man den högsta
Brahman i olika steg. Så man kan förverkliga den opersonliga Brahman-aspekten när man ser hur allting är andligt men kanske inte ser hur det här andliga är personligt. Och i Dhyana Yoga så förverkligar man Paramatma, översjälen som befinner sig i hjärtat. Och det sägs också där i Bhagavad Gita att när man har lyckats behärska sinnet så har man redan uppnått översjälen. Då kan man titta in mot hjärtat och se översjälen och buga sig ner för honom i kärlek och hängivenhet. Och där påbörjar sin bhakti-yoga. Men för oss vanliga dödliga som inte kan sitta i en grotta i Himalayas år efter år och praktisera den här väldigt strikta och stränga formen för yoga, så är Maharaj Parikshit, Maharaj Ambarish, ett bättre exempel. För han engagerade sina dagliga handlingar i Krishnas tjänst. Och på så sätt kan man hitta den här smaken. För yoga, det är tufft, det är hårt, det är strikt, det är strängt. Men resultatet av yoga är Satchitananda, evighet, kunskap och lycksalighet. Och den här lycksaligheten, den bor i våra hjärtan, den är vår egentliga natur. Men så länge vi snurrar runt efter våra sinnen och våra tankar och vårat karma och våra omgivningar, så hittar vi den inte. Och det är vad en yogi gör, begränsar allt det här yttre förmåga att påverka honom eller henne. Medan bhakti yoga börjar lite i andra ändan genom att vända oss till Krishna och hitta ett skydd där. Att hitta den här glädjen och tillfredsställelsen och fridfullheten i våran tjänst till Krishna. Och det är någonting som vi kan praktisera var vi än befinner oss. Jag läser vers 19 också. Yathadipo nivatasto nengate sopamasmrita yogino chattachittasya yundyato yogamatmanaha. Liksom en låga på en vindstilla plats inte fladdrar, så förblir transcendentalisten vars sinne är behärskat alltid stadig i sin meditation över det transcendentala självet. Ja, det är väl en vacker bild. Innebörd: en sant Krishna-medveten person som alltid är försjunken i transcendens och som ständigt ostört mediterar över sin dyrkansvärde Herre är lika stadig som en låga på en vindstilla plats. Så det är yogans mål. Att vårt sinne som ständigt och konstant dras hit och dit, som påverkas av våra yttre sinnen, som påverkas av våra önskningar inifrån, som aldrig kan hålla sig stilla på en plats och vara nöjd i det. När man hittar den här förankringen i meditation på den högsta Herren, då kan sinnet hitta den här fridfulla platsen och bli som en låga på en vindstilla plats. Och det låter kanske lite opersonligt. Den här yogin som strävar mekaniskt efter att avstanna sinnets alla yttre aktiviteter så att sinnet kan bli så här stilla som en låga på en vindstilla plats. Och på så vis uppnå översjälen som hela tiden finns närvarande i hjärtat. Men om inte vi själva kan hitta den här stillheten och den här tystnaden, så kan vi inte höra honom, så kan vi inte se honom. Och det är vad en yogi strävar efter. Men det här, vi hör det hela tiden parallellt. Det här kapitlet handlar om Jnana Yoga, men parallellt så förstår vi att Krishna kommer att komma till punkten när han beskriver att Bhakti Yoga är faktiskt bättre. För det är lättare att utföra och det är lättare att uppnå de här resultaten. Så det är det vi vill komma ihåg. Men parallellerna är också viktiga att förstå, för att även om en person som Maharaj Ambarish som skurar golvet och bugar sig ner och luktar på blommorna och så vidare, det ser inte lika stillastående ut som en yogi. Men i hjärtat kan en person som är engagerad i Krishnas tjänst och är tillfredsställd i Krishnas tjänst hitta precis samma nivå av transcendental stillhet i det inre, men via en metod som faktiskt är möjlig att utföra, som går att genomföra. Tack så mycket. Vi har förstås också här under filmen så finns det ett fält med lite länkar som jag har lagt upp. Om man vill kanske införskaffa sin egen Bhagavad Gita, som vi varmt kan rekommendera. Om man vill besöka ett Krishna-tempel så finns det även länkar till adresser. Och det går också alldeles utmärkt att lämna en fråga eller en kommentar. Jag kommer tillbaka och besvarar dem så fort jag kan. Och det går alltid att prenumerera också. Tack så mycket. Hare Krishna. Tack för att du tittar.
Vi hoppas kunna lägga upp nya avsnitt varje tisdag och torsdag. Vi vill jättegärna få frågor och kommentarer där nere. Det finns också lite information och länkar och såklart subscribe-knappen. Tack! Här är Krishna. Vi ses! I'm a Hare Krishna, and I approve this message. Subscribe. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,